Sverigedemokraterna framförde våren 2012 genom David Lång ett starkt anförande i riksdagen kring invandringspolitiken. David Lång konstaterade att även andra västländer bedriver en galen invandringspolitik, men där har en insikt börjat sprida sig om att man har gjort fel. Ledande politiker i flera EU-länder erkänner det mångkulturella projektet som ett misslyckande. Sverige förblir unikt. Här framhärdar företrädare för samtliga partier inom sjuklövern med den hittillsvarande politiken. Man vägrar lyssna på varningsrop. Vill inget veta. Översatt till svenska förhållanden, då visade sig att en del av den statistik som krävs för att göra erforderliga beräkningar, den saknas därför att sån statistik förs inte i Sverige. Det handlar om statistik över hur nyttjandet av välfärdssektorn fördelas mellan inrikes respektive utrikesfödda, till exempel. Och därför föreslog vi Sverigedemokrater att all sån statistik måste börja föras, så att korrekta beräkningar av invandringens konsekvenser kan göras. Men då svarar utskottsmajoriteten bestående av hela sjuklövern att man anser att det saknas skäl för att ta fram denna statistik och att, citat, enligt utskottet är det svårt att se på vilket sätt och för vem en sådan statistik skulle vara till nytta. Fru talman, i Sveriges riksdag har vi alltså 7 partier som inte vill ta reda på fakta. Och vill man inget veta så blir ju risken stor att man heller inte vet så mycket. Vilket inte avskräcker företrädare för sjuklövern att uttala sig i ämnet. Att diskutera att vi har en massinvandring när vi konstaterar att invandringen till Sverige förra året var 44 000 personer. 0,5% av Sveriges befolkning. 1970 kom det precis lika många människor till Sverige som det gjorde förra året. Och David Lång pratar om massinvandring. Det var ju inte många siffror som blev rätt här för socialdemokraten Eva-Lena Jansson. Låt oss ta det från början. Vi backar bandet. Att diskutera att vi har en massinvandring. Vad innebär massinvandring? Det handlar mindre om någon bestämd siffra än att jämföra med den invandring som vi har tidigare haft i Sverige eller jämföra med andra länder. Kriteriet för massinvandring eller inte massinvandring måste framförallt vara vår kapacitet att inlemma fler utlänningar i vårt samhälle. Kan integrationen lyckas? Där vet vi redan svaret. Vi har facit. Integrationen har hittills misslyckats för den asyl- och anhöriginvandring som tog fart på 1980-talet. Alltså har invandringen varit allt för stor. Malmö sjunker som bekant. Det handlar inte bara om antal. Invandring av ett visst antal somalier innebär svårigheter som ett motsvarande antal norrmän eller finländare inte skulle innebära. Notera för övrigt hur det politiskt korrekta gärna använder begreppet massutvisning, även då det handlar bara om ett 50-tal personer. Vi konstaterar att invandringen till Sverige förra året var 44 000 personer. Enligt SCB:s statistik var invandringen år 2011 drygt 96 000 personer. Den verkliga siffran var alltså mer än dubbelt så hög som den Jansson uppgav. 0,5% av Sveriges befolkning. Rätt siffra här blir 1%. Vilket annat land har en invandring av den storleksordningen? 1970 kom det precis lika många människor till Sverige som det gjorde förra året. Och David Lång pratar om massinvandring. År 1970 var ett toppår som skilde sig från åren både tidigare och senare. Siffran för år 1970 var 77 000, alltså väsentligt lägre än siffran för 2011, som var nära 97 000. Av de 77 000 var mer än hälften finländare. Av de 97 000 var cirka 80% utom europeer. Men hur kunde Jansson hamna så fel med sina siffror? 44 000 invandrade under förra året, när den verkliga siffran var mer än 96 000.
Låt mig göra en välvillig tolkning. Vad Jansson förmodligen syftade på var nettoinvandring. I hennes värld kan invandrade somalier kvittas mot utvandrade svenskar. Alla människor är inte bara lika i värde, de är likadana och därmed helt utbytbara. Antalet utvandrade år 2011 var 51 000. Men som jag just konstaterade så är det integrationskapaciteten som sätter gränsen för vilken invandring som är möjlig. Om 40 000 svenskar utvandrar så kan inte detta kvitta bort 40 000 invandrade somalier. Integrationsproblemet finns där i alla fall. David Lång påstår att alla som söker asyl och inte får asyl i Sverige har ljugit för Migrationsverket. Det är att fara med osanning, fru talman. David Lång är den som verkligen ljuger. 95% eller fler av de asylsökande har gjort sig av med sina pass. Den saken vittnar knappast om någon ambition att underlätta asylutredningen. Man måste vara naiv, som bara en svensk riksdagsledamot kan vara, för att inte inse att lögnhistorier här är mer regel än undantag. I sin motion så skriver man att asyl endast ska beviljas till de som uppfyller kriterier i Genèvekonventionen. Står David Lång fast vid det? Det är liksom det som vi utgår från när vi beviljar människor asyl i Sverige. Det är ju Genèvekonventionen. Frågan är, kvarstår han vid att människor ska få asyl om man uppfyller Genèvekonventionen? En något förvirrad fråga, tycker jag. Problemet med asylsystemet är ju det omfattande missbruket och den låga måluppfyllelsen. Vad detta stapeldiagram visar är hur det har varit under de senaste 3 decennierna. Av de asylsökande som fått uppehållstillstånd i Sverige har bara en liten andel varit flyktingar enligt 1951 års Genèvekonvention. De flesta har väntat sig in. Det vill säga, under vistelsen här har skapats skäl för uppehållstillstånd som från början inte fanns. Danmark och Finland har också undertecknat Genèvekonventionen. Ändå är asylinvandringen till dessa länder bara en bråkdel av den till Sverige. Sedan finns det ett moment som ofta glöms bort. Tanken med Genèvekonventionen var ju att en flykting skulle söka skydd i närmaste konventionsland. Inte att man ska resa organiserat till avlägsna länder. Inte att andra motiv än skyddsbehov ska ta överhanden, så som nu har skett. Ska man få ta hit sina anhöriga om man har fått flyktingstatus här i Sverige? Ska man förnekas familjeåterförening? Så här blir jämförelsen med hur man gör i våra grannländer. Hur förklara denna skillnad? Jo, det går att vara restriktiv om bara viljan finns. För det första kan man göra DNA-tester för att förvissa sig om att ett uppgivet släktskap är verkligt. För det andra kan man vara restriktiv mot skenäktenskap, kusingiften och polygami. För det tredje kan återföreningen lika gärna ske i hemlandet om ändå inga skyddsbehov föreligger. De många semesterresorna till hemländerna tyder ju på att skyddsbehoven ofta har bortfallit om det någonsin har varit verkliga. Att vi är ett jämställt, jämlikt land. Men hur inverkar fjärrinvandringen på jämställdheten? Hur påverkar den kvinnors situation i Sverige? Som har det bättre ställt än vad många andra länder. Vi har det bättre än många andra länder. Ska det uppfattas som ett problem som behöver åtgärdas? Riksdagsledamöterna har egna system för social trygghet och allt mindre kontakt med vanliga svenskars verklighet. I Katrineholm räcker inte längre pengarna. Det största mottagande som någon kommun i Sverige gör i förhållande till folkmängd. Den här belastningen på oss, då kan jag direkt säga att då blir det neddragningar överallt i den kommunala verksamheten.
Och en stor del av den här rikedomen vi har i Sverige har byggts upp av människor som har kommit från andra länder, som har gjort Sverige rikt och utvecklat Sverige. Det som gjort Sverige rikt är svenskar som nu får erfara hur bromsen slår till mot deras pensioner. Vi har en högre utbildningsnivå än många andra länder. Sverige halkar efter i förhållande till andra länder. Jämfört med Finland så är det en avgrund som skiljer. Till skolproblemen har den aktuella fjärrinvandringen bidragit genom språksvårigheter och attitydproblem. Vi har en massarbetslöshet på nästan 400 000. Där kan vi prata om massarbetslöshet. Ja visst, och bidragsberoendet är särskilt högt bland de grupper som nu invandrar till Sverige från Asien och Afrika. Arbetslösheten ökar genom den invandring som Jansson och sjuklövern verkar för. I övrigt är vi inte överens om någonting. Därför att David Lång står för en helt annan människosyn än vad Socialdemokraterna gör. Vi tror på alla människors lika rätt och värde. Betyder det att alla människor i världen har rätt att bo i Sverige och bli försörjda av svenska skattebetalare? Betyder det att vi inte har rätt att bedriva en politik för reglerad invandring? Jansson tycker att 44 000 är en låg siffra. 1989 hade invandringen ökat kraftigt. Antalet asylsökande var det året uppe i 30 000. Den socialdemokratiska regeringen slog då till bromsarna genom det så kallade Lucia-beslutet som gav en signal om större restriktivitet i beviljande av asyl. Hade dåtidens S-ministrar en sån där dålig människosyn som Jansson nu tillskriver SD? Vad är det som gör att man har den människosynen i Sverigedemokraterna? Vad är det som gör att man vill dela upp människor i onda och goda? De utlänningar som kommer till Sverige och med diverse knep försöker tillskansa sig uppehållstillstånd och därmed livstidsbidragsförsörjning försöker bara befrämja sina egna intressen. Det är ingenting konstigt med det. Konstigt däremot är att vi svenskar inte tillerkänns samma rätt att se till våra intressen. Varför sitter inte alla svenskar i riksdagen och för sin egen talan? Anledningen är praktisk. Det skulle inte fungera. Vi blir tvungna att välja representanter att företräda oss. Hur många socialdemokrater vet hur deras företrädare Eva-Lena Jansson låter när hon tar till orda i riksdagen? Med sådana partier och sådana företrädare i riksdagen, hur ska detta sluta? De vill alltså inte ens veta något om följderna av den politik som de bedriver. Det är illa nog. Ovanpå detta vill de hindra även andra som är intresserade av verkligheten att få tillgång till faktauppgifter. De avser tydligen att driva sitt kamikaze-projekt tills Sverige går fullständigt in i väggen. Notera dock en viktig skillnad som gör att detta fotomontage haltar. De japanska kamikaze-piloterna offrade sina egna liv. Vad sjuklöverns politiker offrar är andras liv.